God morgon guys, hoppas ni har sovit bra. Alltså jag har sovit helt jävla fantastiskt. Att få sova i sin egen säng, alltså åh, bästa som finns, är det inte det? Alltså ni vet exakt vad vi ska göra nu. Amira Krotti ska få äggmacka till frukost. Alltså för fan vad jag längtat typ. Jag kan dock inte avgöra om jag vill ha min thai-wok till mat idag, eller om jag vill ha hemlagad pizza eller tacos. Någon av de tre kommer det bli. Nej, vad sorgligt. Svensk sommar blir inte vildare än det här. Skagenröra, 100%. En smaskig fralla, 100%. Ägg, 100%. Hallå, jag glömde kontokort hemma. Kan du komma ner med det? Alltså, det finns verkligen en gud. När jag kommit från Coop så kollade jag upp och bara... Idag kommer det nog regna, skitlycklig. Och så precis då så börjar det så här duggregna. Alltså jag hoppas det börjar regna så här riktigt, riktigt mycket. Så kan man typ så här släcka ner hemma, tända massa ljus. Fett mysigt. Titta guys, sommarkollektioner från Kylie. Alltså package goals, eller vadå? Alltså så jävla snygga förpackningar. Jag har lagt upp allting lite fint med studiolampor. Och så ska vi ta lite bilder. Jag tänkte ta en snygg bild till Instagram. Kolla vad mumsigt, alltså gud vad gott. Skagen macka med ägg, alltså jag är ju verkligen hemma nu. Idag kommer bli en riktig så här. Som jag sa i liksom gårdagens vlogg, back to basics, back to reality. Vi ska packa upp resväskan, vi ska tvätta jättemycket kläder. Ja men fixa och dona här hemma. Det blir mysigt det. Dogge ska iväg och käka middag ute ikväll med en kompis. Så jag tänkte att jag gör pizza till mig, så kör jag lite solo hemma mys. Jag kommer göra en pizza med räkor och kräftor. Jag brukar alltid göra med kyckling och ädelost. Men jag känner att ibland får man faktiskt vidga sina vyer. Och sen funderar jag på om jag ska testa göra en calzone. Kan det vara någonting kanske? Ja. Vi måste ta tag i det här guys. Alltså jag har inte ens kollat vad det är för smaker. Först och främst har vi vitaminväl och det är smaken... Åh, hallon! Fy fan vad gott! Sen har vi en till vitaminväl och det är päroncitron. Angenämt, låter också skitgott. Och sen Nobe aloe vera jordgubb. Jag brukar ju inte, alltså oftast brukar jag inte gilla alltså så här jordgubb i smak på dryck. Så att jätteintressant ska det bli. Och Nocco, min favorit. Alltså guys, kolla vad mycket som blev kvar. Jag får typ ställa det på balkongen eller något. Jag kommer behöva ta tag i det förr eller senare. Och ju tidigare desto bättre. Så vi packar upp den här resväskan tillsammans. Och jag känner att det som ska tvättas rakt in i tvättmaskinen direkt. För att, ja, så blir det. Den här vet jag ska tvättas, absolut. Den här har jag haft några gånger. Så att, voilà. De behöver inte tvättas. Den hade jag aldrig på mig. Den har jag haft på mig. Den har jag haft på mig. Kolla! Min Britney t-shirt. Har jag visat det de två nya jag köpte? Jag tror faktiskt inte det här. Jag köpte ju två Britney t-shirts på hennes konsert i Tel Aviv. Först köpte jag den här. Så jävla snygg. Såklart, inte hunnit använda den. Och sen köpte jag den här. Åh. Kolla vad fin! Den här älskar jag. Den här vita t-shirten har jag faktiskt aldrig någonsin använt, så att den behöver inte tvättas. Den här har jag använt flitigt i Tel Aviven. Sminkväska, borstar, sminkpalett. Den här tror inte jag behöver tvättas. Är ni en sån som luktar på kläderna och utifrån det avgör. Den behöver inte tvättas. Den här behöver definitivt tvättas. Definitivt tvättas. Här har jag lite olika blöta produkter, om man säger. Såna här krämer och shit kan jättelätt, alltså på grund av lufttrycket, läcka ut i väskorna. Så alltid när jag reser, allt sånt här har jag i plastpåsar. För att det har hänt flera gånger att jag öppnar och så har det läckt ut. Och så är det bara kaos alltihopa. Så att här har jag liksom lite hårprylar, lite olika grejer. Så
ska såklart inte tvättas. Där är en jacka, behöver inte tvättas. Byxorna behöver inte tvättas, shortsen behöver inte tvättas, shortsen behöver inte tvättas, de behöver inte tvättas, de behöver inte tvättas, de behöver inte tvättas. Den här har jag inte använt, tror jag, någon gång. Nej. Den har jag inte heller använt, tror jag. Den har jag använt. Den här har jag, nej, den är också nog helt oanvänd. Oanvänd, oanvänd, ska tvättas. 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 Oanvänd. Och det här är min body butter. Den har jag med mig varje gång jag åker utomlands. Jag vet inte varför jag har blivit så. Men alltså, varje gång jag är på en solsemester. Jag har alltid haft den här, just den. Det är en After Sun från Hawaiian Tropic. Och den doftar Exotic Coconut. Alltså titta, den här var oanvänd när jag åkte ner. Det är liksom knappt någonting kvar. Men det är så det ska vara. Just såna här, liksom, du behöver smörja dig. Så att det är jätteviktigt. Ni har ju sett hur jag har flagnat. Fast att jag har smörjt mig typ 2-3 gånger per dag med en sån här. Så att tänk om jag inte hade haft en sån. Och jävlar, badbyxor, kalsonger, strumpor. Här är all smutstvätt från Tel Aviv. Så att det blir raka vägen in i tvättmaskinen. Badlakanet, den här är full i saltvatten och sand. Så att den här behöver utan tvekan tvättas. De här, ni vet mina såna här fladdriga grejer. Ska de tvättas liksom normalt eller vad man säger? Nej, 30 grader. Då är säkert de här samma. Jag kan tänka mig att det här tyget, eftersom att det är så otroligt tunt. Alltså jag menar, det är nästan genomskinligt. Den här kan tvättas i 40. Men då kan den också göra det. Och den också, fast alla de här är likadana. Den här tror jag att jag inte, nej, den använder jag nog aldrig. Sen här har vi, nu får inte ni bli sura på mig, alltså lova. Jag köpte lite så här blandat random godis för att jag skulle spela in en testar israeliskt godis. Men alltså, jag är inte en sån youtuber. Alltså med all möjlig respekt, alltså verkligen med all respekt. Men jag är inte den som sitter och testar godis framför kameran. Alltså jag är jätteledsen, det är inte min grej. Jag tänkte göra det liksom för er skull. För att jag vet att det är en populär grej liksom. Det är många som gör det. Men jag känner inte att jag kan göra en sån video bra. Jag kan inte göra en sån video rolig. Det kommer inte vara jag, det kommer bara vara tillgjort. Och med det sagt, ni vet min vän André. Alltså det här bestämde jag redan i Tel Aviv. André, även om man inte tror när man kollar på hans sexy body. Han är världens gottegris. Nej, alltså han älskar godis mer än allt. Jag lovar, han skulle kasta mig för ett stup om han fick en påse godis. Så jag känner att André, allt det här ska du få. Det är bara liksom israeliskt godis. Det är inget så här som de har köpt in från ett annat land. Utan allt står på hebreiska liksom. Ja. Israeliskt godis, kort och gott. Det här ska André ha. Sen har jag mina sminkborttagningsservetter. Jag har min fina ryggsäck. Men den behöver inte tvättas. Här har, herregud. Jag hade ett paket med tops. Tror ni inte att den gick sönder? Så att hela golvet, eller typ hela sängen var det, bara fylldes med tops på hotellrummet. Så jag fick ta en plastpåse och bara hälla över allting. Lite mer hygienartiklar. Det här är jättetråkigt. Det är typiskt mig att bara, jag ska ta med 2 stycken böcker ifall man blir sugen på att läsa något på stranden. De här har inte lämnat min resväska en enda gång kan jag säga. Just det, här har vi lite mer. Här har vi 2 stycken, också så här israelisk choklad. Allt står på hebreiska. Mjölkchoklad, vit choklad. Och sen självklart 2 israeliska fidget spinners. Men de ska inte tvättas, det lovar jag. En sko, vad fan är den andra då? Keps. Kameraladdare, halstablett, Alvedon, solglasögon, oanvända tror jag. Nu är det faktiskt bara kalsonger och strumpor kvar här och allt är helt oanvänt så att vi kör igång ett tvätt. Självklart hade jag massa gott med mig från Tel Aviv och jag tänkte visa lite grejer. Lite har jag tjuvsmakat på. Det här, okej, okay, ska jag typ låtsas att jag ska läsa upp det här nu. Allt står ju på hebreiska, fan vad dum jag är. Så här ser de här ut i alla fall. Och som ni ser på bilden, det är som små kex med choklad i. Oftast, såna här tycker jag är för mycket kex och för lite choklad.
Men det här är, alltså jag har som sagt testat, det här är en perfekt balans. Det är inte för mycket kex så att det blir inte så här torrt i käften. Och det är inte för mycket choklad att det bara blir så här giggigt. I like. De här har jag inte smakat än, men det ska vara 5 stycken waffelkex typ med chokladkräm. Och så här ser de ut. Lite mer såhär tantiga chokladkex. Men de såg goda ut, så att why not. Sen det här smakade jag på igår. Alltså ni kommer dö. Det här är oreokakor med smält vit choklad runt om. Det här är bland det godaste jag ätit. Det här var sickening. Är någon av er som vet om de finns i Sverige? Farliga. Jag hoppas nästan att de inte finns, för att som sagt farliga. Samma men med choklad. Men jag är all about white chocolate. Sen blev det lite flygplats shopping. Och först blev det ett kit med Toblerone med såna här små bitar. Och det är en blandning av mjölkchoklad, mörk choklad och vit choklad. Inga konstigheter. Sen blev det även ett 5-pack Toblerone. Och vad är det här för smaker tror? Mjölkchoklad, vit choklad, frukt och nötter, mörk choklad, mjölkchoklad. Ja, det är 2 mjölkchoklad. Så där ser de ut. Kan du vänta 5 sekunder i telefon? Och sen vet ju ni att jag älskar Milka. Så att självklart en påse Milka med massa såna här blandade små choklader. Och ja, nu har väl jag mer eller mindre choklad för ett bra tag framöver. Tonight we're running on the right track. I know we never gonna lose. Jo, det är 2 killar som ligger. De är bögar. Usch. Pizza in the making. En vanlig och sen en calzone. Jag tog ett helt sånt där pizzakit och så bara sliceade jag degen i mitten. Och ja, undra hur det här blir. Spännande. Alltså guys. Vänta, där måste vi torka. Alltså det här ser ju helt fantastiskt ut. Alltså kolla vad fantastiskt det ser ut. Det har runnit ut lite här, det är säkert bara någon sån här tomatsås, men alltså... Gud vad mumsigt. Alltså den här är jag ju mest nyfiken på. Om jag bara kan få upp den. Vi måste ju slice upp den och se om det var något att hänga i gröden. Den ser jättebusig ut. Fy fan vad gott. Guys, alltså jag har 2 saker som stör mig, som så här bekymrar mig väldigt mycket just nu. Det första är att jag är tillbaka i Sverige. Den lilla brännan jag har hunnit få, den kommer försvinna på nolltid. Alltså jag mår så dåligt, alltså varför skulle jag ens bli brun? Jag hatar typ att bli brun, för så fort jag blir lite brun blir jag besatt av att vara brun. Men så fort det är borta, då bryr jag mig inte. Ja, jag tror vi ska sola solarium imorgon i alla fall. Minst 20-30 minuter i alla fall. Nummer 2 är att fan vad mycket så småfinnar jag har fått. Saken är den att jag är jätteduktig med att smörja mig när jag är utomlands. Och i och med att jag har så mycket feta krämer i mitt ansikte så får man ju jättemycket så små. Fan. Ja, skitsamma. Det var väl typ den här vloggens lilla gnällsession. Men nu ska det duschas. By the way, så är jag klar med tvätten. Här hänger allt som skulle hängas. Och allt här inne är tumlat och klart. Dogge, varför har du köpt barningen schampo? Men säg till mig så fixar jag. Alltså ingen sån här bajs-schampo här hemma. Kolla guys, min hud. Alltså förstår ni chocken när jag går in i duschen och så står det en barnängelflaska schampo. Jag bara, not in my house bitch. Alltså saken den att använder man sådana schampon, då kan man lika gärna typ skita och tvätta håret, för att alltså det där är ju bajs, det torkar bara ut håret. Alltså det är så inte okej att använda sådana produkter. Sen säger inte jag att alla människor måste ha en schampoflaska för 300 spänn, för att det handlar det inte om. Men såhär barningen, fruktis, alltså allt som du hittar i en matbutik. Klockan är faktiskt inte mycket alls, men jag tänkte krypa ner i sängen med min laptop och kolla på min favorit, Jon Olsson. Alltså det måste vara världens bästa youtuber. Alltså, men jag tror faktiskt det. Jag är helt besatt, jag missar aldrig någonsin en video från honom. Men, alltså nu när jag varit i Tel Aviv, alltså jag menar, det är självklart att jag inte har legat och kollat på YouTube. Så att jag har missat typ 1,5 veckas videos nu. Alltså jag har inte kollat en enda video typ så här på YouTube nu när jag varit borta, så att jag har lite
och ta igen. Så jag tänker jag ska krypa ner, kika lite på honom. Och vi hörs imorgon igen. Det vet ni. Mwah. Love you. Mwah.